like a swinging vine. Swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. Ja, nu kommer det ju massa räddningstjänst här. Jag röstar brandbilar då. Ser ut som att han har kört på en båt. Föll han ner där nu? Ja, men för i helvete! Jag satt ju på en handklubba och flög han i vatten. Ja, han är ju död. Han är ju sten där nere. Oh! Jävlar! Vilken jävla kurva! Fy fan vad nice. Där. Så ja. Släpp vapnet. Ah nice, vi har ju några kollegor här redan. Nej, vi har en kollega skadad här. Ja, kollega allvarligt skadad. Vi kommer behöva ambulans. Släpp vapnet. Jävlar. Gisslan här. Hej, jag drar vapen. He got a knife. Nej, han har en kniv. Släpp kniven. Lägg ner. Här har vi bombdräkten. Den är riktigt nice. Jävlar, det bara rullar in fler. Jävlar. Jag tror jag aldrig har sett så här mycket ambulanser och brandmän i GTA innan. Oh jävlar, det sprängs ner i tunnelbanan där. Åh, upside down. Oj, nu tappar han kontrollen helt. Nej! Nej, det går ju inte. Aj! Nej, jag kommer dö då. Oh shit! Backa undan! Det kommer vara flertal ambulanser. Är här kan vara. Oh jävlar, okej. Okay. En kommer med kniv. Släpp kniv! En är för det som skjuter. Överfallslarm, jag behöver hjälp. Ej. Oh jävlar. Aj. Det är en kollega som har klickat i panikknappen. Det betyder att han är i underläge alltså. Ej, hallå, avbryt. Aj, jag blir klämd mellan dig och hunden. Nej, jag kommer dö nu. Aj. Kom igen. Oh, vad hoppar ni för trappan den där.